Jag började igen köra folkrace när man var junior som 16-åring. Och det var för att min pappa och alla andra i närheten höll på med folkrace. Det var ju väldigt stort där på 80-talet. Sen fortsatte det med rally i ekonomiklassen när man fyllde 18. Efter lumpartiden blev det junior-SM och de byggde den första golftrean som startat i en rallytävling. I slutet på 90-talet vann han också det svenska rallyt två gånger. Men vid 2002 så blev det familj- och barnuppehåll ända till 2010. Där de senaste 6 åren bara kört ett 20-talet tävlingar fram tills i år. Då han med den här nya bilen gör en ny comeback. Så nu har vi fått en Skoda R5 som vi köpte nu i höst här. Och det blir väldigt spännande att köra nu i lite SM-tävlingar och lokalt med den. Och kanske Svenska rallyt ska starta i Svenska rallyt om vi har ihop allting till nästa år kanske. Jag har en 1,6 liters turbomotor på ungefär 280 hästkrafter som har begränsning i till exempelvis laddtryck på max 1,5 kilo. Det här är en ventil som alla bilar ska ha för att det ska vara max 1,5 kilo. Det är liksom alltid gjort för att det ska bli så lika som möjligt för alla bilmodeller. Så man får inte preppa hur mycket man vill? Nej, alltså det är väldigt bestämda regler och det är för att hålla ner priserna. Nästa steg är klassen ovanför som heter VRC. De har 2,5 kilos laddtryck. De har större restriktor till turbon. De har friare reglementer på alla sätt och vis. Och kanske från och med 2017 kanske de har 150 hästar mer mot för en som bil som går i VRC 2-klassen. Helgen som var vår första tävling och det var inte jättemånga som startade i vår klass, men vi vann ju tävlingen och det gick ju jättebra egentligen med första tävlingen. Däckarna, de verkar ju alldeles sprojlans. Ja, faktiskt så de här har gått 15 mil specialsträcka och har hållit otroligt bra. Det är nog aldrig jag kört så länge på samma däck och det har väl fyrskiften lite grann att tacka för. Den fördelar ju inte bara framhjulen som nöts. Sen de här framdäckarna kanske har gått sin sista tävling för mig, tror jag. Men det är ungefär 400 dubb som hjälper till att hålla greppet i vägen. Sen är det även väldigt bra vinter i år med mycket is i botten som gör att det sparar däckarna också. Om man tittar här inne då, det är inte mycket liksom till övers eller vad säger man? Här är väl bara det viktiga som finns kvar. Växelspak, då sekventiell växellåda, ettan. Eller man växlar neråt, man trycker framåt, växlar uppåt och där bakåt. Handbromsbak. Och sen har du ett instrument där du har egentligen all motordata, kartläsarna har sina uppgifter i form av tider och hur långt du har kört. Det finns även exempelvis turbotemperatur och jag tror det finns 50 värden på motorn och bilen. Och det här framför mig som förare har jag bara vilken växel jag har i. Hur tycker du själv att säkerheten har liksom ökat genom åren då? Det är otrolig skillnad mot från man började köra. Startbågen har ju säkert 30 meter mer rör nu än när vi börjar. Då stolarna har ju rejäla läppar framför så att hjälmar och sånt inte kan få, man kan få huvudet i sidled. Då har andra skydd runt nacken som gör att hjälmarna inte kan slungas framåt. Då har alltid 6-bälte krav, för länge sedan var det 4-punktsbälte som räckte. Ja, det är väl egentligen det som är den stora skillnaden. Sen har ju allting blivit bättre också. Jörgens förra bil var framhjulsdriven och den här är fyrhjulsdriven. Men det är ingen större skillnad, tycker han själv. Egentligen är det inte så stor skillnad. Det är som huvudsaken man kör och inte slutar köra. Man ska ligga på och aldrig tveka, utan det är bara att åka. Så, ja, det fixar till sig. Bilen är ju väldigt lätt körd på alla sätt och vis. Det är klart att en fabriksbil som är testad och utvecklad är ju en bra bil i grunden. Det är klart att underlätta också. Förr i tiden så satt alltid stötdämparna från karossen och ner mot centrum på hjulet. Och det gjorde att det var väldigt korta stötdämpare. Då hade kanske maximal fjädringsväg på 10-15 cm. Nu när de har gjort om konstruktionen så här sitter exempelvis stötdämparen bakom centrum på hjulet och du får en längre stötdämpare så du kan ha en fjädringsväg på kanske 25 cm. Och det gör ju en otrolig skillnad när det är dåliga vägar och när man hoppar. Du kan ju ha mjukare fjädrar, bilen kommer ändå inte slå igenom och då får du bättre fäste också. Bränslepåfyllning är ju direkt när det är tanken inne med en pump. Så man tar löst de gula hattarna och så har man speciella kopplingar som man... Så att bränslet tankar pumpas direkt ner i tanken så man inte har något tanklock och grejer man kan spilla. Men vad var det som fick dig att fastna för just rally då? Det var nog farsan framförallt som alltid hållit på med någonting. Han har kört rally han också. Man har väl ärvt intresset och han har alltid följt med och så vidare. Sen har man kompisar som motorintresserad både med dragracing och alla andra saker. Så att motor har man alltid varit intresserad av och rally är väl...
ja, det är upp till föraren, det är inga andra som ställer till någonting runt omkring, utan det är du som förare som gör jobbet. Du går aldrig att skylla på någon kartläsare? Nej, det har jag inte gjort och jag kommer inte göra heller.